Alltså. Jaha. Jag vet inte om det är julklapp eller practical joke. Ska jag öppna den nu eller? Jävlar, va? Ja, då blir det jobbigt. Ja, men titta, mina gamla knäskydd. De torrar nu i alla fall. Väl använd plock. Bra att ha. Det är någon som har lagt ner alldeles mycket tid på det här, känner jag. Oj. God jul, du har varit snäll i år. Det står inte vem det är ifrån. Är det tomten då, eller? Har jag varit snäll i år eftersom någon har slagit in alla mina grejer? De här kan ju nästan köra som de är. De är lite snyggare då. De låter vi vara. Och så sista. Så där. Let's see. No, I was thinking I'm leaving those as they are. They look better like that. God jul från nummer 33.